Hej, hi, hello. Jag kan inte hålla kameran stilla för jag typ skakar för mycket för min hand typ fryser ihjäl. Jag kan inte känna min hand längre och jag ramlade där borta. Jag var nyss ute typ. Och så ramlade jag. Och så jag ramlade på typ armbågen eller någonting. Alltså, jag gjorde skitont. Nej, det får riktigt ens. Jag kommer typ få... Alltså jag typ... Om jag hade ramlat lite hårdare hade jag på riktigt typ vrickat armbågen eller någonting. För att... Aj. Det är jättemånga som säger så här, vart är hatet? Och ni säger ni får så mycket hat, det är ju inte någon hat på kanalen. Det kan ju bero på för att vi tar bort hatkommentarerna. Liksom, varför skulle vi låta hatkommentarer vara kvar på kanalen? Vi tar bort dem, vi får liksom mycket hat, men vi tar bort allt hat. Så att ingen ser det liksom. Men vi får ju ändå liksom. Och Jules är jätteledsen, för det är fett många som har varit på henne. Och typ säger att hon är... Typ... efterbliven, att hon är dålig mamma, att hon gör allting fel, att allt är hennes fel. Men det stämmer inte, för att ni, som jag sa i en vlogg, ni kan inte veta hur hon är som person. Ni känner inte henne alls. Folk bara, men jag känner visst henne, jag har sett era videos. Man bara, nej, du känner inte henne alls. Jag blir så sur på folk som bara skyller på henne hela tiden och säger att hon är en dålig mamma och sånt där. För att hon är verkligen inte det. Hon hjälper mig liksom med allt. Och nu lät som att jag inte klarar någonting själv. Men det är typ så ibland. Alltså hon typ räddar mitt liv. Alltså hon hjälper mig så mycket. Hon är jättebra. Och jag blir så sur på folk som bara ska ta... haka upp sig på alla små detaljer och skylla allt på henne hela tiden. Man bara, nej. Lägg av. Alltså jag blir så sur. Och vi vill ju bara flytta ifrån. Men det är ingen som hjälper. Alltså ni har hjälpt jättemycket med så här bostäder. Och ni har typ hittat bostäder. Man bara, thank you. Men... det gör inte så att vi får råd att flytta liksom. Så det är ett problem. För vi vill verkligen inte bo här. Så det är allting nu som bara känns som hopplöst. Man har typ inget hopp kvar i någonting längre. Och det är bara jättejobbigt. Om jag ska gå och leta efter Jules och se vad hon gör. Hej! Hej! Jag berättar lite hur du är, eller för du är ledsen typ. För att jag är efterbliven. Nej. Och inte duger någonting till. Att allt hoppar ute. Jag kan inte fixa våran framtid. Och jag är en jävla loser. Det är det folk säger. Men alltså det är inte sant. Jo, jag håller totalt helt fullständigt med. De har totalt rätt. Nej. Jo, jag har sumpat hela mitt liv. För jag är efterbliven. Jag har en diagnos som har gjort det omöjligt för mig. Och klara mig i livet. För att jag blev inte förstådd när jag växte upp. Exakt. Exakt. Du blev inte förstådd när du växte upp. Och nu får man ingen hjälp heller. Det är deras fel. Vi behöver flytta. Jag behöver flytta hela min familj. Men jag kan inte. För jag duger inte ens till att sitta och söka bostad. Utan då måste jag ha personligt ombud som hjälp. De kan inte hjälpa till heller. Sociala vill inte hjälpa till. För de anser att det är inte deras jobb. Och jag är bara efterbliven. Punkt slut. Nej. Fattar du inte att det är det här de vill? Att man inte ska komma, att man ska ta åt sig. Men de har ju rätt. De säger bara sanningen. Och hur borde de ju få? Ja, nej, men jag blir så sur på folk. De tror att de känner oss och de säger de personliga saker som att de vet vad som är bäst för oss, men de vet inte ett skit. Nej, men alla tycker bara att vi tigger och tigger och tigger och tigger hela tiden. Och bara ja, de tror det för att de inte känner oss. Att vi inte kan någonting. Det är bara att pusha mer. Men alltså, sorry, men jag har pushat mer än jag orkar och det tar slut. Nu orkar jag inte ens basics längre. Va? Vad jag sa, oj vad jag skakar. Varför det? Men jag vet inte. Hur ska jag veta? Kanske trött? Ja, jag vet inte. Ja, men jag blir i alla fall skitsur och liksom ingenting är bra nu. När man vill inte använda ordet sur. Jag är uppgiven, ledsen, helt utan. Men jag är sur. Om jag blir bara... Jag fattar bara inte varför folk ska lämna sådana där kommentarer. Det är onödigt. Det förstör allting. Det är bara jätte... Men samtidigt säger man att man ska vara glad när folk är ärliga så att man kan ändra sitt beteende. Och jag försöker varje dag. Men du är inte den som har ett dåligt beteende här. Jag säger uttryck som I know för ofta. Och jag sluddrar när jag pratar. Och jag är för gammal för att bete mig si och så. Men sånt är ju bara rent att de vill hata. Varje gång de säger det så jag försöker verkligen att ändra det. Varje video sitter jag och försöker. Vet du att jag gör. Men samtidigt fattar jag inte varför du ska lyssna på dem. Man måste väl lyssna på tittarna hur de vill att man ska ha kanalen liksom. Om det är en person som har sagt att de störs vad du säger. Då respekterar jag dens vilja. För då är det säkert fler också som känner likadant. Det är bara den som vågar säga det.
Och det är skitjobbigt för jag får inte heller den hjälp jag behöver med skolan. Ja, det vet ni redan att skolan suger. Och sen så... med flytt. Jag vill inte heller bo här, det vet ni också. Liksom, ingen hjälper oss. Kommunen hjälper oss inte ett skit. De bara skiter i oss. De bara, nej, Isabel borde bo kvar tills hon har gått ut skolan. Man bara, nej, det borde jag inte. Och det är en person som liksom sa att den skulle hjälpa. Men så, här, så vi får inte tag på den personen. Och det är så här, bara... det känns som att alla bara skiter i oss just nu. Och det är så jobbigt. För det känns som att vart man än vänder sig. Och när man har fått ett litet hopp. Så är det någonting som händer. Ja, bra. Så försvinner det hoppet typ eller någonting. Så man känner att man kommer hela tiden tillbaka på typ ruta ett. Det känns som att man har gått upp typ så här 5 trappsteg. Och sen är man typ så här 1 trappsteg ifrån att komma till toppen. Och sen så går man ner typ 3 trappsteg igen. Alltså fattar ni? Det är så här, man går liksom bakåt och inte framåt. Och det är skitjobbigt. För att, som det är nu så klarar vi inte det själv. Vi måste få hjälp av någon, men alltså... och nu kommer folk bara, alltså ber ni oss om hjälp igen? Nej, det var inte, vi menar inte ens att ni ska göra någonting. Vi menar, vi säger bara hur det är just nu liksom. Så att ni vet. Alltså min hand, jag skiter under, jag kan inte ens röra den på riktigt. Jag vet, ja. Nej, men det är så jobbigt. Alltså jag orkar inte heller vara här en vinter till. För att alltså de här, jag trodde det skulle vara kul här, men alltså det var skitjobbigt här på vintern. Jag har aldrig varit så deprimerad någonsin som jag har varit när jag bor här. Och jag har aldrig haft så mycket ångest. Eller så mått generellt dåligt som jag gör när jag är här. Och då fattar jag inte varför kommunen ska envisas. Men jag har kvar mig här för att det är bäst för mig när jag ska gå ut, för att jag ska gå ut skolan. Men det är inte bäst för mig. Alltså de vet om mina problem. De vet om att jag har ångest. De vet om allt sånt. Men ändå bara, nej, du ska bo kvar här. Man bara, bryr ni er verkligen om hur man mår? De gör ju bara det som är bäst för en själv. Jag blir så sur på kommunen för de hjälper ju inte. Jag tycker kommunen borde vara till för att faktiskt hjälpa så att folk får det bra. Men de gör det bara 1000 gånger värre. Kommuner är som typ skolan fast en annan form typ. Det... ja. Och kommunen, alltså... i Nynäs fick vi så mycket mer hjälp av kommunen. Men när man kommer hit så fattar man hur bra kommunen i Nynäshamn var. Och... nej, alltså allt bara är så dåligt här. Jag känner bara att jag vill verkligen inte vara kvar här. Alltså typ en sekund. Om jag skulle jag bara typ teleportera mig. Typ var som helst, men inte här typ. Okej, inte någonstans i Norrland. Och där går det någon, fy vad läskigt. Han bara går där och nej vad läskigt. Det är fett läskigt. Jag hade en hund. Det såg ut som ett spöke typ. Åh, vad rädd jag blev. Det såg ut som en demon. Och det var en hund. Alltså, åh, fy vad rädd jag blev. Okej, jag är jätteläskrämd. Men det här var så jobbigt, jag ville bara verkligen härifrån. Jag hatar det så mycket. Jag skulle typ hellre bo i typ en ö ute på havet den här. Alltså seriöst, på riktigt. Okej, det står någon och kollar på mig. Alltså jag blir lite rädd så jag går mot Julesy Bulls. Han står och tittar på mig. Jaha, så jag fick kameran nu då? Och du ska in och hämta vantar? Ja. Okej. Alltså jag känner att det här blir bara en massa... sad vloggar hela tiden. När ska vi någonsin få till en glad vlogg? Alltså. Men vad ska folk säga då liksom? Jaha, så nu är de helt plötsligt lyckliga nu då, eller vadå? Folk är som så vana att säga sad, eller hur? Och det jag sa förut med att jag skulle bo var som helst men inte här. Då menar inte liksom att jag skulle kunna bo i en sophög. Någonstans ute i... ja, ni fattar. Men jag menar bara... jag vill bara inte vara här. Nej, men som jag har sagt, alltså, vi kan inte bara flytta... var som helst första bästa grej. Nej. För då blir det likadant igen. Man måste tänka på skola. Man måste tänka... om... det måste vara nära någon habilitering. Måste vara nära en billig mat. För det får inte vara för långt till någon kommunal trafik. Nej. Det finns bussar och liksom... oh, det finns inte bussar här på riktigt. Jo, jag gör det, men här gör det ju... men det är ju inte sådana bussar som så man kan bara köra och åka ut och så här med sitt busskort för att det finns en buss. Nu. Exakt, då är det en resa iväg på morgon och sen resa hem på kvällen. Ja. Det är inte bussar, om man har tur. Men jag säger som Pentevar i Fablernas värld. Ja, det var bra ända tills de drog in bussen. Mm. Känns så här. Men här finns ju ingenting. Alltså det finns ingenting.
Ja, alltså jag trodde att vi skulle kunna vara nöjda här ändå. Jag tror att vi hade kunnat, men det bara hänt fruktansvärt mycket på så kort tid. Vad menar du med det? Jag tycker inte det har hänt skit mycket på kort tid. Jo, YouTube. Ja. Skolan skit Pellet sig. Pellet för tårent. Pellet, skolan chaperade. Morfar blir bara äldre. Ja, jag har börjat bli jätte... Din diagnos verkar blomma upp. Ja. Och du har jättejobbet nu bara med att hitta dig själv liksom. Ja. Och det påverkar hela familjen om jag ska vara ärlig. Jag vet liksom inte, jag vet inte min personlighet. Du vet inte hur du ska behärska din diagnos, jag vill säga. Du har inte lärt dig hur din personlighet ska komma fram. Nej. Och det tar tid. Och liksom ingen förstår mig heller, för jag kan inte förklara någonting. Nej, det blir ännu värre. Jag kan inte förklara för skolan, jag kan inte förklara för mina kompisar, jag kan inte förklara för min familj. Jag kan inte, alltså ingen. Och det där med förklara för familjen, det har varit väldigt tydligt idag. Alltså det är sophämtning idag. Mm. På riktigt, jag och morfar ska försöka att typ organisera ihop att vi ska tömma alla sopkorgar och bära ut i soptunnan. Men det gick inte, för vi använde fel ord så ingen fattade den andra. Till slut stod vi bara där med som att titta på varann. Mm. Man får inte ens fram en enkel fråga ibland, det går bara. Och man hamnar i så mycket bråk då. Ja. Alltså det blir så här... Att inte kunna förklara saker är nog det... Det är så hemskt. Alltså det är typ... För de misstolkar folk och så blir det bara fel. Mm. Är det en plogbil som kom nu, eller? Vet inte, han far ut på storvägen. Det var en lastbil. Mm. För man står där framför sociala och framför skolan och framför familjemedlemmar och försöker verkligen att få fram vad man egentligen menar. Så blir det bara så fel. Folk lyssnar inte på en heller. Jag vet inte hur man gör när man faktiskt tar helt slut. Vad händer då? Det brukar jag ofta tänka. När man inte ens orkar något längre. Vad händer då? Man går väl in i väggen gånger 3000 eller något? För det känns som att dit är på väg. Man orkar inte ett skit. Jo, då lägger de in en på psyket. Vad hjälper det? Jag har till och med så gått till kurator för att få prata om mina problem. Och så här. Och vad fick jag? Jag fick nobben. Alltså, nej vi kan inte hjälpa en med en diagnos för det går inte att nå sådana som er. Jag bara, nej jag vet. Så ta kontakt med HUB. Ja, det är Lycksele. Då tog jag kontakt med HUB. De bara, ah, visst, du kan få träffa en arbetsterapeut för ett första möte. Jag bara, jag orkar inte ens ta mig dit. De bara, nej, då tar vi ut dig från våra rullar och ger tiden åt någon annan. Mm. Så man är totalt utelämnad. Jag hatar att vakna för jag visste att, aha, nu är det en bråkdag igen. Jag kommer göra allting fel. Då garanterar jag att det är någon tittare som säger, men vakna och tänk så här, idag ska jag göra allting rätt. Det är det jag gör, men alltså, ja. Det är inte så lätt när man inte har någon annan. Men det är väl det att det är en helt enkelt en dålig dag. Du orkar inte, du har ingen energi ens till dig själv. Hur ska du orka med andra? För så känner jag, vissa dagar orkar jag inte ens med mig själv. Hur ska jag orka med resten av familjen? Nej, men det är ofta så här att när jag är sur, då tror du och morfar att jag är sur på er. Att det, då för du blir ju sur på oss. Det är ju vi som får ut det. Och då är det är därför det blir bitska konfrontationer. För det är oss du snäser åt när du egentligen inte ork med livet liksom. Mm. För vi är ju närmast. Mm. Och hur tycker du har rätt att göra? Alla har rätt att reagera. Men det du gjorde bra de där dagarna när det var mindre bråk var att du sa att hej egentligen inte er jag är sur på. Då visste vi ju det. Jag kom på en sak typ nu. Ja. Jag kanske, om jag känner sådär på morgon, borde jag kanske säga det på en gång på morgonen. Att om jag är sur idag så är det bara för att jag har en dålig dag. Precis. För då vet man det och kan ha mer förståelse för det. För när du är sur, då tror ju jag indirekt att det är jag som har gjort något. Mm. Men du har aldrig typ gjort någonting som får mig så. Alltså, det är aldrig du eller morfar eller någonting som får mig så. Du är typ den enda som förstår mig på riktigt. Eller du försöker i alla fall. Det är många som säger att de försöker att förstå mig. Det tycker jag alla säger. Men sen är man tillbaka på det där igen att de bara, varför sa du så? Jo, man folk bara, hackar orden och så fruktansvärt. Man får ju tänka på att vi har jättesvårt att förklara saker och ting så ibland kommer ut fel. Ja. Som du, det här med tid. Du har någonting med att någonting alltid är 3 dagar. Vadå 3 dagar? Allting är alltid 3 dagar. Vadå 3 dagar?
Du kan ha spelat in en vlogg för en kvart sedan. Ja, jag spelade in en vlogg för typ 3 dagar sedan. Och just det, jag ser alltid du säger alltid att allt är 3 dagar. Oavsett om det var för 10 minuter sedan eller 5 veckor sedan. Allt är alltid 3 dagar. Så ha det i beaktan. När ni säger, eller när ni hör att hon säger 3 dagar. Det är inte alls säkert att det var 3 dagar. Hon säger det. Kan vara 3 minuter sedan. Ja. Men du sa 3 igen. Exakt. Jag förstår inte det. Men hon har det. Så ha det i åtanke. 3 dagar Issy. Ja. Hashtag 3 dagar Issy. Smurf. Alltså min häck fryser. Jaha. Min rumpa är alltid jättevarm. Jag tycker vi går in och så avslutar för den här sad-vloggen. Ja. Men det är så skönt att ibland bara sitta ut och lufta sig. För det känns som att, det här kommer att låta fett töntigt. Men det känns nästan som att ångesten åker ut med andningstagen typ. Jag tror att du får mer syre. För där inne är så mycket pellet så vi är på riktigt. Nu har jag faktiskt tagit reda på det. Jag har brytt mig själv där. Jag ringde till sjukvårdsupplysningen och frågade om det här med pellet. Vad kan man göra? Hon sa att jag skulle ringa giftcentralen hette det. Och då ringde jag dit. Och de sa att nej, om inte alla i huset liksom är förgiftade så är man kemiskt allergisk mot pellets. Det fanns. Vadå kemiskt? Ja, det var en kemisk allergi. Alltså det var sammansättningen i pelletsen vi är allergiska mot. Jaha. Och då finns det ingenting man kan göra annat än att avhålla sig från pelletsdamm, pellets och elda pellets då. För att hade vi varit förgiftade liksom, då hade pelletsen avgett något doftfritt. Så vi hade inte blivit påverkade förrän vi faktiskt hade fallit ner medvetslös. Och då ska alla i en viss omkrets ha fallit ner medvetslösa. Och det var det ju inte. Så det är inget gift i pelletsen vi liksom är sjuka av. Utan det är helt enkelt att vi är allergiska mot pellets på samma sätt som man kan vara allergisk mot jordgubbar typ. Mm. Så det spelar ingen roll om vi har hit en sotare och han kollar systemet och allt sånt. Vi är allergiska mot pellets. Ja. Så det var ju fett schysst att veta. Och nu vet vi också varför då vi kan inte ha burspån. Mm. För det är samma material så. Ja. Kom du ihåg vad sjukt det var när vi en gång la in burspån i din hamsterbur? Mm. Du blev så fruktansvärt sjuk. Alla blev det. Jag fick åka till typ lasaretten. Ja. Jag vaknade på natten. Och ventilera. Ja. Ja. Alltså det, jag minns det så tydligt. Alltså det, jag trodde jag skulle dö. Jag kunde inte andas alls. Nej. Och jag blev så här yr. Det började bli så här, du vet, jag såg suddigt så här typ. Mm. Och jag kände typ att jag blev typ svagare för varje sekund. Det var jag vet, du la dig ner på en madrass på golvet och så kan ni ringa ambulans. Jag blev livrädd. Jag vet inte om jag svimmade eller någonting, men jag har inget minne från att du ringde ambulansen. Nej, jag vet. Nej, du minns ingenting. Nej, men du var ju liksom så här, så jag svartnade, jag visste när jag var på sjukhuset, vad gjorde de? Jag minns ingenting. De satte på någon sån andningsmask du fick sitta med, så slut kvicknade du till. Nej, för jag minns att jag låg på madrassen så här. Du, madrassen var här, jag låg så här, och du satt på den här sidan. Ja, det gjorde jag. Med telefon, och du satt så här. Och jag minns bara, jag minns typ du frågade, vill jag ska ringa ambulansen? Då sa jag ja, och sen bara svartnade typ. Ja. Det, jag minns det så tydligt. Nej, det var så obehagligt så det är inte klokt. Ja, men nu känner jag att ni har fått ganska mycket olika saker i den här vloggen. Ja. Mitt finger fryser i hjärn. Jag vet. Jag ramlade bort och jag tror det gjorde skitont. Jag ramlade jättehårt med min armbåge. Var bergen och blö eller någonting spräckte det? Nej, men den hoppade till lite bara. Vilken var det? Den här. Axeln? Ja. Så armbågen? Nej, men axeln menar jag. Så du ramlade på axeln? Och men landade. För här. Du landade på axeln? Ja. Nej. Gjorde skitan, den hoppade någon blåning. Och så rev ben också. Oj. Men det här känns bra nu. Jag vet inte som har ont i revbena faktiskt. Du? Nu, nej, men nu ska jag göra en shout till en som har varit skitsnäll med oss idag och muntra upp oss. Jaha. Hon har en YouTube-kanal men den är inte aktiv. Vi har gjort en collab med hon förut. Stina Abrahamsen. Mm. Hon har ont i revbenet. Jaha. Så hon kan typ knappt andas. Så shouta till henne. Alltså, det är en kär vän till oss. Mm. Så därför vi ger en shoutout. Det måste vara nu. Jobbigt när man har så ont i typ revbena. För där kan man inte vara stilla. Nej, en grej med ont i foten, då kan man ju lägga upp honom. Men alltså, man andas ju liksom där. Ja, det är det. Du kan inte skratta. Inte man kan inte andas, ens äta eller dricka. Liksom. Nej.
Nej, jag vet ju det. Jag ser den där videon. Ja, jag spelade in en Var en Storytime. Ja, när mitt reben typ hoppar till. Så se den. Mm. Nej, men nu går vi in. Jag fryser. Snälla. Aj. Oh! Aj. Vi är som två stela gamla damer. Ah. Håller med. Nicki Minaj power. Okej. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Ja, det var jättesnällt. Glöm inte hashtagga hashtag 3dagarissy och hashtag spridkärlek. Ja, verkligen spridkärlek. Och alltså, märker ni att vi mår bättre nu? Vi har som fått prata av oss till er. Det blir alltid bättre efter vi har såna här vloggar, minns du? Ja. När vi pratade. Det var då jag började skärpa mig efter vi gjorde precis, den där. Exakt. Nu kanske det går ännu bättre då. För ni hjälper mer än ni tror. Ja, om inte för att kanalen hade vi inte kunnat rensa ut våra tankar på något sätt. Nej, för kameran är det enda sättet vi faktiskt kan prata på. Det är fett konstigt. Vi är fett weird. Man ska kunna ge dem en kram bara. Men återigen, nu slutar vi den här vloggen. Mm. Vi kan aldrig sluta vloggen. Mm, det är så cringe, men inte man ska göra. Alltså, det här är också. Jag måste bara säga det. Ja, alltså, ja. Jag suger på att avsluta konversationer. Det vet jag. Jag vet inte hur man gör. Man bara väntar på att den andra ska säga någonting. Och sen så och säger man inte någonting. Och då känner man tvingad att svara. Så säger man något mer. Man vet inte vad man ska svara heller. Man vet inte vad man ska svara heller. Det är såhär, hej då, ja, vi ses. Ja, precis. Hej då. Exakt. Ja, var det något mer? Man bara, hej då. Ja. Okej, hej då, vi ses. Ja. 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 Ja, vad bra. Ja. Jag ska säga så då. Ja, ja. Mm. Hej då. Och sen går man. Exakt. Och sen tittar man så om, var det något? Eller hur? Ja, jag vet exakt hur det känns. Nåja. Nej, men nu gör vi ett avslut. Hashtag. Sprid kärlek. Och hashtag 3dagarissy. Så hörs vi. Det gör vi. Hej då.